Vi på Äckerlinjen tycker att mat ska smaka gott, på riktigt. Vårt mål är enkelt, Östersjöns bästa mat. För att nå dit krävs inte bara engagerad personal, det krävs även bra råvaror. Och vi hittar det bästa runt hörnet. I del 8 i Äckerlinjens dokumentärserie Det ska smaka gott på riktigt möter vi Äckerlinjens vd Thomas Karlsson. Han berättar bland annat hur Äckerlinjen samarbetar med lokala företag och varför det är viktigt att personalen skrattar på jobbet. Äckerlinjen är ju mycket mer än god mat. Det är också en resa. En resa till kanske semester, till ett fiskeäventyr, en golfresa. Någonting som man skulle längta till. Jag heter ju då Thomas Karlsson och har jobbat som vd för Äckerlinjen nu sedan 2009. En fantastisk tid. Det som är kanske mest viktiga i hela vår produkt så är det vår personal. Hur man möter gästen, det är vår styrka. Vi har en väldigt engagerad personal. Man ser sin restaurang eller sin butik som sin egen. Man är väldigt ambitiös och gör det där lilla extra. Man lägger till det där som gör och har betydelse. Det är någonting som jag personligen är väldigt stolt över. Utan den här responsen, det här engagemanget från den personal vi har, så är inte Äckerlinjen det som det är idag. Inom Äckerlinjen kan man hela tiden vara med och påverka. Mycket tack vare att man driver sin avdelning. Man jobbar hela tiden med att utveckla och förfina sin produkt. Och det här gäller ju då både om man jobbar i land eller om man jobbar ombord. Det man ska komma ihåg är att de som jobbar i land stöttar ombordprodukten och vice versa. Det här är ett team och det måste fungera. Vår matfilosofi är att så långt det bara går till nyttja våra lokala producenter. Allt ifrån de lokala företagen, jordbruket, fiskarna. Och vi har kommit väldigt långt där. Vi har ett nära samarbete med våra kökschefer som också då jobbar med de här inköpen utav råvaror. De har ett väldigt nära samarbete. Har vi tur så kanske vi ser fiskebåten här som har fiskat torsk just nu åt oss. Vi vet dagen innan om vi kan få en leverans. Att jobba med lokala och närproducerat, det är ju givet. Dels miljötänk, dels så har vi också ursprung från produkten. Vi vet var den har varit och hur den ser ut. Vi har en historia om den. Närproducenterna, de är ju väldigt stolta över sin råvara. Och de är väldigt måna om att den lämnas över till folk som tar hand om dem på ett bra sätt. Så det är lite intressant att producenterna har också lite krav på oss. Och när man ser då hur kökscheferna, kockarna tillsammans med de här leverantörerna diskuterar och så ser man resultatet. Och när båda är nöjda, då är det bra. I tax-free-butiken hos oss så tror jag, eller jag vet, att många blir väldigt förvånade över vilken bredd i sortimentet vi har. Det vi har jobbat mycket med senare tid är ju den trend då som finns inom drycker. Både maltviske men viner. Den trend som finns då runt Amarone viner så har vi också givetvis jobbat med. För att vi ska hänga med i den utveckling som faktiskt är då inom drycker och tar vi viner till exempel då, så jobbar vi ganska tätt med en sommelier som hjälper oss då med tips och att vi ska också få det att passa in när våra gäster frågar vilken dryck man ska köpa då kanske för en middag som man har planerat inför helgen och sånt. Det är väldigt vanligt att våra gäster fastnar för ett nytt vin när man sitter i restaurangen och tycker att det här vill man ha hem. Och vi har den här röda tråden då.
det vi serverar i våra restauranger så säljer vi givetvis i butiken också. Så det är väldigt enkelt. Du gör den här provsmakningen då i restaurangen, sen går man ner till butiken. Man vet vad man köper och man kan också presentera det för sina gäster då när man serverar den hemma. När man jobbar i butiken hos oss då, vår personal, det är givet så att de har en bred kunskap om sina produkter. De som jobbar inom parfym, de har ju en kontinuerlig skolning då i sina produkter för att kunna följa med allergier och vad som passar. Alla vi människor vill bli underhållna. Och det blir man då på Eckerö. Dels förstås det här vi har pratat om med god mat och så vidare. Men vi har också underhållning i vår bar. Vi har kryssningsvärdar, vi har andra nöjen, vi har trubadurer, vi har dansband, vi har pianister, jazzband, vissa turer. Så vi har ett väldigt brett underhållningsutbud som vi försöker anpassa då, beroende på säsong och så vidare. Det bästa med Eckerölingen är den här ärligheten, den här tydligheten, den här hemtrevligheten där man ser att gäster och vår personal trivs. Det är en fantastisk glädje tycker jag när jag ser att gästerna tillsammans med vår personal skrattar. Man ser att vår personals service, sitt arbete, det är på riktigt. Och det gör mig riktigt glad. De som reser första gången med oss blir väldigt, väldigt förvånade. När de en gång har åkt en gång så kommer de gärna igen. För det här är en fantastisk produkt.